Leon Kafsesi, född 23 februari 1953 i Tirana, Albanien, är en albansk författare och cineaste. Liv Leon Kafsesi blev född 23 februari 1953 i Albanien, son av Niko Kafsesi och Amalia Kafsesi, Gjergji. Han studerade vid Academy of Arts i Albanien 1974 till 1976. Kafsesi bor och arbetar i Tirana. Recommended by Keto Diet Studente Gatirana Jätten Menuren Per T. Humbur 15 kg net 2 J. Mesomi Shum Karriär sedan 1986 har han arbetat som producent, instruktör. Inspektor av film för filmstudiet New Albania, albansk kinostudios Gjiperia ERE och Alb Filmdistribution 1986 till 1992. I loppet av 1993 till 1998 arbetade han för Albanian National Television, RTVSH, i Department of Film, Department of Programming, och som instruktör, samt som frilansjournalist i Bashkimi, Unionen. Skenade Ekrani, Scenen och Skaörm, och magasinet Ylli, Stjärnen, som filmkritiker. I 1992... Han var med till att grundlägga FILM-magasinet samman med Piro Milkani och Vasil Tabaku och er chefredaktor för bladet. Han instruerar också Eagle Film Albania, ett privat filmhållssamfund. Kafsesi är medlem av den albanske författar av konst nere sedan 1997 och av Union of Albanian Cineasts och sedan 2000 av Albanian Journalists League. Adjivne varörker romaner Pat till helvede. 1997 Himlen ned, 1998 Markedet får dröm, Toyna, 1998 ISBN 999271056X, Det sorte hul, Toyna, 1998 ISBN 999271098 5, Abbo och Kis prostituerede, 2008 Odvalt romaner, Morava, 2011. ISBN 9789928120090. Poesi Ingen K. Ärlighet till kredit, 1992 Eda, 1996 Funeral of Lives, Morava, 2012. ISBN 9789928120663. Monografier Författare, Toyna, 1999. ISBN 999271160 4, Godard, Toyna, 2002, Kubrick, 2002. Undersågelser och kritikare av film Store instruktorer, 1993 Direktor porträtt, 1996 Albansk film och tid, 2002 Intervju till film, 2002 Med Holde film, 2003 Historien om världens film, INFBOTUES, 2008. ISBN 978-999-56682-35. Dokumentar filmografi 1974 Glöm icke min son, manuskript Nationale Concurrens 1990, Directors 90, manuskripter 1992, Hoved Pine Uden Hovd, Director Co. Manuskript 1993, Mand med Friord, Instruktor Manuskript 1993, På film Måde, Instruktor Manuskript 1993, Byens lys, Instruktor Manuskript 1994, Ditter och Inquisition, Instruktor Manuskript 1994, Nation, Religion, Land, Direktor 1994, En maler i New York, Direktor 1994, Deltag i diaspora, Director Co-operator 1995, Bornström, Instruktor Manuskript Producent 1995, Modi Film, Instruktor Manuskript.
1996 Ismail Katare och Sabato, manuskriptoperator. 1996 En maler i Paris, manuskriptoperator. 1996 Omer Kalshi, manuskriptoperator. 1996 Paris Paris, direktor operator. 1996 Lavin, manuskriptoperator. 1996 instruktör Vej, instruktör manuskriptoperator. 1997 Sipa Press, direction screenplays operator. 1997 Myhörd Riffren, director screenplays operator. 1997 Fadern till Abeinien, Cirk director operator. 1998 Krantia Vores dirigent, director producer director of photography. 1998 The struggle to be a man, director director of photography. 1999 Message of humanism, director screenplays director of photography. 2 serier 2000 Love of Love, director screenplays producer director of photography. 2003 Who, director screenplays director of photography. 2003 A Moisi, director och manuskript director of photography. 2004 Sue Ryder Kerr, instruktör manuskriptinstruktör för fotografi, samarbete med magasiner film. 1992 till 2002 filmbildade. 1997 albumfotografering.